Jag hade en fest. Skitnice ju. Eller hur? Jag ska gå med Hugo. Va? Ja, alltså han sa att du hade sagt att vi skulle gå i par. Så han frågade mig. Frågade Hugo dig? Ja. Vänta, frågade Hugo dig om ni skulle gå i par till festen? Ja, eller vadå? Okej. Är det något? Alltså du kan inte gå med Hugo. Va?